Vi ser att ju mer skärmtid barnet har, desto långsammare är barnets språkutveckling. Man kan inte säga att skärmtid är positivt eller negativt, utan det handlar om vad man tittar på, men också hur man tittar på det. Och vissa barnprogram är det mycket ljud, det händer saker, det åker fram och tillbaka över skärmen, och det är inte stöttande för barnets lärande. Sen finns det andra typer av program, lite långsammare, lite mer pedagogiska, och det kan faktiskt stötta barnets lärande. Och för ett barn som ska utveckla sitt språk så är det jätteviktigt att det man tittar på är på det språk som man håller på att lära sig. Och vi har sett att det påverkar negativt om man tittar på program som är på till exempel engelska. Är det okej att skärmen åker upp vid matbordet? Nej, absolut inte. Nej, nej, nej. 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 På en fin restaurang? Nej. Oj, nej. Ja, för att de inte ska springa runt. Barn har mycket myror i benen. I över 10 år har forskare i Linköping försökt besvara frågan hur barn påverkas av skärmar och skärmtid. De har tittat på 120 barn från det att de var bara 9 månader gamla och har följt de flesta ända upp till 5-årsåldern. I babylabbet så testar vi olika förmågor, men på ett lekfullt sätt. Det kan synas som vi leker olika lekar, men det är ganska bestämt hur vi gör för att vi ska få ett mått på minne, språk, samspel. Forskarna visar leksaker både i verkligheten och på en skärm för att se hur barnet följer instruktioner. Sen får du prova själv. Titta noga nu. Och då kan man se, kommer barnet ihåg vad som hände på skärmen och kan de göra det här på samma sätt i verkligheten? Barn har mycket svårare att lära sig från en skärm än från verkligheten. Så om de får se en händelse eller får se ett ord på en skärm så kanske de måste titta på det 4, 5 eller 6 gånger. Men om jag skulle sitta framför barnet och visa eller säga det här ordet så räcker det kanske med 1 eller 2 gånger. Så skärmen är inte omöjlig att lära sig ifrån, men det tar mycket längre tid. Vet du vad en tiger säger då? Ja! Åh nej! Du var en väldigt bra tiger. Ja. När barnet spelar eller tittar ensam på en skärm så blir det ingen interaktion, det blir inget samspel och det blir mindre inlärning. Att en förälder sitter med och pratar om innehållet är jätteviktigt för utvecklingen. För att vi vet ju hur barn lär sig språk till exempel. Det är genom att man samtalar med varandra. Och om vi kan få in samma sak när man tittar på en skärm, då blir det en win-win-situation. Jag brukar ju själv sitta väldigt mycket i mobilen också. Men att man får ju ibland tänka till lite. Och det jag gör förs jag över till barnen också. Hur påverkar föräldrarnas skärmtid barnen? Vi såg att ju mer skärmtid föräldrarna har, desto långsammare är barnets språkliga utveckling. Så om vi har uppe vår mobil och tittar på den samtidigt som vi ska prata med Lisa eller Pelle så missar vi saker i samspelet. Och det här påverkar barnets språkutveckling. Hur säker kan man vara på sambandet mellan skärmtid och språkutveckling? Just när det gäller språkutveckling och skärmtid så har vi fått ungefär samma resultat i många olika länder, i många olika labb, helt olika forskare. Så där kan man ju säga att sambandet ser väldigt starkt ut. Föräldrar kan ju bryta den här onda cirkeln, men det är inte så lätt. Och vi måste göra det medvetet och jobba på det.